I serien The Ride får vi följa dressyrryttaren och influencern Carl Hedin som sadlar om och byter gren med siktet inställt på Falsterbo Horse Show och Craft the Tour of Amateurs. I första delen av 6 får vi följa med när Carl träffar hästen Four White Foot och de inleder resan mot Falsterbo tillsammans. 1,25. Det är liksom... Visst är det 1,25? Det är svinhögt när man ser det så här. I sommar ska jag prova på något helt nytt för mig. Jag ska prova på att rida Craft Tour of the Amateurs, fast inte dressyr utan i hoppning. Det här är dock ingen bra hopphäst, det kan jag säga direkt. Så det första jag kommer få göra nu, det är att hitta en riktigt bra hopphäst. Alltså jag har ju ridit hoppning tidigare, men jag sålde faktiskt om när jag var 16 från fälttävlan till att bli dressyrryttare på heltid. Och sen har jag jobbat utomlands i Tyskland och i Danmark med bara dressyrhästar. Så jag har verkligen glömt hur man rider med korta läder. Men på dressyrsidan känner jag mig väldigt säker. Jag har ungefär 10 hästar i träning hela tiden och är ute nästan varje helg och tävlar med hästar i alla ålderskategorier och även upp till internationell nivå. Och nu till Falsterbo så har jag 3 unghästar kvalade på dressyrsidan då. Och det känns ganska okej, för att där känner jag att jag har kontroll på situationen och då blir jag inte så nervös. Däremot kan jag säga att rida in på Falsterbos stora gräsbana med korta stigläder och styra mot första hindret, där har jag verkligen ingen kontroll och där känner jag mig jättenervös. Nu ska jag ju då ge mig i kast med att prova på att bli hoppryttare. Och även om jag har fått bra hjälp med hur jag ska träningsbiten, så är det också lite nyfiket. Jag jobbar ju med Kraft sedan tidigare och jag tänker, jag står här med Erika från Kraft, och vad är skillnaden på om man fodrar en hopphäst och dressyrhäst egentligen? Finns det någon skillnad? Ja, men egentligen så är det lite individuellt beroende på vad det är för häst och vilken ryttare som ska rida. Men rent generellt så är ju dressyrhästar eller dressyrryttare lite mer kontrollfreak skulle jag säga. Kanske. Hopphästen kanske man vill ha lite mer alert och den ska vara lätt från backen och snabb i sina reaktioner. Dressyrhästen gör ett betydligt längre pass, ska kanske ha lite mer av den långsamma energin för att orka hela vägen. Och hopphästen behöver då lite mer av den snabba energin, men även såklart den långsamma. Men en hopprunda går ju betydligt fortare än en dressyrpass. Är det någon skillnad om hur de ser ut i kroppen? Är det skillnad på en dressyrhäst eller en hopphäst? Vi får ju ofta höra att folk tycker att vi har för tjocka hästar. Ofta är dressyrhästen lite tjockare än hopphästen. Hopphästen blir det ju väldigt mycket mer belastning på om den är tung och ska när den landar på framkotorna och så. Och dressyrhästarna kan man kanske i vissa fall uppleva mer som en Belgian Blue eller någonting. Det är för att de får så mycket godis hela tiden. Precis. Mycket näring i dem. Så det är egentligen inte så stor skillnad på hästen som så, det är mest vad den käkar liksom? Lite aveln också såklart. Hopphästarna är ju avlade med till bli lite lättare individer också. Att fodra hästar, det är verkligen en djungel. Om man vill ha mer information om detta så finns det massor av matnyttig information på Krafts hemsida, och man kan också ta kontakt med foderrådgivare. Absolut. Tror det eller ej, men jag har hittat mig en hopphäst. Låt mig presentera Four White Foot. Det här ska bli min vapendragare till Falsterbo Craft Tour of the Amateurs 2018. Han är en rutinerad kille, så att om det går åt helsike för mig nere i Falsterbo så är det bara mitt fel. Han är 10 år gammal och det är faktiskt dags för oss att ta vår första ridtur tillsammans. Och redan nu känns det helt crazy, för att han har inga lindor bak och de där stiglarna är alldeles för korta för att vara en dressyrsadel.
Foodie är en 10-årig vallack efter For Pleasure Contender som jag har ridit i 2 år nu. Han kommer från Johannes Enings stall i Tyskland. Alltså Foodie är en otroligt snäll häst, men med otroligt mycket nerv, vilket jag gillar. Man ser inte riktigt det när man håller på med honom, för han är rätt så cool och så, men när man kommer ut på tävling och tävlingsbanor så jag tror att han vill så otroligt gärna prestera bra hela tiden, och det är lite det ligger i. Och då kan han bli lite nervös ibland, men han går alltid in på banan och gör sitt bästa. Och det är en rolig häst att hålla på med till vardags, så ja, han är snäll på alla sätt faktiskt. Nu har jag precis haft mitt första ridpass tillsammans med Foodie och det gick faktiskt ganska bra tycker jag. Jag var nog inte jättenervös för det här passet, för jag vet att han är väldigt snäll. Och att rida på marken, det borde jag ju ändå kunna i och med att jag är dressyrryttare, kan man tycka. Fast det är ganska stor skillnad att rida en hopphäst på marken mot att rida en dressyrhäst. Jag upplever att hopphästarna är liksom mer vingliga och man har inte riktigt samma... Det känns helt annorlunda, de är liksom skolade efter något annat litet system, känns det som. Men jag tror att det är viktigt att vi ändå lär oss känna varandra, för att snart ska vi börja hoppa och då känns det som att det är bra att vi verkligen känner varandra tills dess. En viktig komponent när man väljer foder till sin häst, det är såklart att man utgår från vilken individ man har. Och Erika, du ska berätta lite grann hur man kan välja foder just baserat på vilken typ av energinivå hästen man har. Ja. Den heta hästen behöver ett foder som har långsam energi. Det vill säga foder som har energi ifrån fibrer och fett. Medan den lite långsamma hästen behöver den snabba energin. Finns det något bra, för det här är ju väldigt svårt och det finns ju mycket myter kring det här. Finns det något enkelt sätt att veta vilket foder man ska välja om man bara kollar på påsen? Vi har ju energiikoner på alla påsar. Så det står antingen slow release eller fast release på alla säckar. Så på så sätt kan man hitta rätt. Sen är det ju lite annat också som spelar in om det, vilken proteinnivå och så här. Så det är egentligen bara att följa pilarna? Inte riktigt. Man kan ha en liten vägledning av det. Men sen är det bra att räkna en foderstat och titta vad det är på analysen på påsen också. Utgå från varje individ? Exakt. I nästa avsnitt av The Ride tar Carl proffshjälp av tränaren Lennart Lindelöf för att finslipa hoppningen. Vad kommer att krävas för att lyckas i Falsterbo, och är de redo för att testa formen på sin första tävling tillsammans? Det är liksom, visst är det? Det är svinhögt när man säger så här.